partiledare till Maria Nyman Stjärnskog, Socialdemokraterna. Tack för det. Ja, det var en intressant inledning här i förmiddags för några timmar sedan när Pia pratar om moras, Gilbert om universum och Katarina om jultomten. Men om Femklöverns ändlösa prat om sin egen förträfflighet finansierade regionen, då kan man konstatera att vi skulle leva i överflöd. Vad jag ser är ett mönster i ett budgetdokument där ni med många och fagra ord vill ge sken av satsning efter satsning, men där det stannar just vid ord. Inom sjukvården, regional utveckling, kollektivtrafik och kultur. Ord, ord, ord. Ni tillför inte resurser utan balanserar istället räkenskaperna med ännu fler ord. Från Socialdemokraternas sida är vi tydliga, Pia med flera som inte uppfattar. Vi lägger vårt krut på sjukvården. För sjukvården idag, efter nästan två mandatperioder av moderatledd regionledning, har förvandlats till ett enda slukhål. Vi är ärliga med att vi får avvakta tänkta och viktiga reformer, då det just nu krävs fokus för sjukvårdens finansiering. Men regeringen Reinfeldt är vårt största bekymmer. Med en socialdemokratiskt ledd regering och samma sviktande skatteunderlag hade staten tagit sitt ansvar. Vi skulle få betydande tillskott till en fungerande arbetsmarknadspolitik, till sjukvården i form av riktade statsbidrag, ett valutatillskott för områden där staten ser vita fläckar av otillräcklighet. Något som är lika mycket till gang för den privata sektorns haltande efterfrågan. Det finns inte längre någon trovärdighet i den borgerliga arbetslinjen. Vi ser ju resultatet. Massiv massarbetslöshet. Jo, en à la carte för arbetsgivarna på Arbetsförmedlingen. Men sen då? Våra satsningar inom näringspolitiken omfamnar inte bara företagande som ett mål i sig, utan också med hänsyn till miljö, hållbarhet och schyssta arbetsvillkor. Av det skälet föreslår vi också vita jobbmodellen vid tjänsteupphandlingar. Våra respektive budgetdokument är kanske mer än någonsin tydligare ideologiskt. Det är utmärkt. Per, jag håller med dig. Ert genomgående tema, utöka samarbetet med fler aktörer inom vården och kollektivtrafiken. Det är en chimär att den leder till utökad valmöjlighet för medborgarna. Alla vet att det till exempel inte kommer två olika bussar på en och samma linje. Det påstådda valet, det görs av dig Pia och av dig Mats. Inte av medborgarna utan åt medborgarna. Ni använder begrepp som kundnytta, valfrihet och ekonomisk effektivitet. Vi väljer istället att tala om behov, sammanhållna vårdkedjor och arbetsro. En mycket förvånande ansats i ert förslag är där ni skriver: den del av chefsuppdraget att utveckla sin verksamhet på ett bättre sätt så att budgetutfallet hamnar inom givna ramar. Hur, Pia Kinhult, definierar du då ansvar? I staten är rollfördelningen tydlig. Verkschefen ansvarar inför regeringen och leder en förvaltning med viss självständighet enligt regeringsformen. Den rollfördelningen saknas för vår del. Enligt kommunallagen är vi politiker ansvariga för all verksamhet, vilket innebär att vi beslutar politiskt vad som ska göras. Därefter hjälper tjänstemännen till med genomförandet. Vi kan aldrig delegera ut vårt ansvar under lagen. Så återigen, Pia, hur definierar du ansvar? I avsnittet om varumärkesarbete nämner ni bland annat satsningar på arbetsgivarvarumärket i syfte att attrahera nya och behålla redan anställda medarbetare. Ni vill alltså ägna dyrbar tid och resurser åt att marknadsföra er inför era egna medarbetare. Hur dumt får det bli egentligen? Hur vore det istället att utnyttja all den kompetens och erfarenhet som finns i organisationen
Genom att vända på kuttingen och tillsammans med medarbetare och fackliga organisationer utveckla verksamheten istället för att marknadsföra regionen. Jag hade hunnit ungefär dit att jag tycker det är konstigt att man ska regionen för sina egna medarbetare. Att man inte gör det tillsammans med medarbetarna och med de fackliga organisationerna. Därför vetskapen om en goda arbetsplatser, det sprider av sig självt. Man behöver liksom inget trams för det. Sen hann jag aldrig yrka. Och hade sjukvården haft ett bättre utgångsläge så hade också reformutrymmet varit annorlunda. Nu får tyvärr satsningar på kultur, kollektivtrafik och en del andra områden vänta för 2014. Däremot, i vårt valprogram för nästa period kommer det att finnas satsningar på en hel politik. Det finns heller ingen anledning att rapa upp självklarheter som vi är överens om. Så för fler jobb och arbetsro, bifall till Framtidspartiet Socialdemokraternas budgetalternativ. Tack!